Jag är volontär på Mind för att jag känner att jag vill ge tillbaks på något sätt till samhället. Och för att jag jättegärna ville ha ett volontärjobb. Och så poppade Mind upp på Facebook av en slump. Och så klickade jag mig in där och så tyckte jag att det lät jättespännande. Så därför är jag volontär på Mind. Jag var nog inte rädd för någonting så. Jag var nog mer nyfiken. Sen var man ju lite nervös första gången man skulle sitta i skarpt läge och prata med någon. Men det tyckte jag släppte ganska fort när man kom in i det. Så rädd var jag nog aldrig, utan viljan fanns nog mer där att liksom kunna hjälpa och finnas där för folk som mådde väldigt dåligt. En del i att jag valde att bli volontär i Mind var ju just för att jag i mitt jobb pratar mycket med folk, men inte på det sättet som man gör här. I mitt jobb i vardagen så pratar jag ju med mycket skolpersonal och med elever och föräldrar, och de kan ju må dåligt, men det är ju aldrig på den här nivån som det är på Mind. Och jag upplevde väl att jag ville ha de verktygen och lära mig att prata med människor som mår så dåligt. Och det häftiga är ju också att det fungerar, de metoderna som vi får lära oss när vi går utbildningen här. Så även om jag hade verktyg med mig från psykologprogrammet som jag har gått, så har jag ju lärt mig jättemycket av att vara här, som jag inte hade tidigare. Dels så tror jag att de samtal jag har haft med unga tjejer som har mycket prestationsångest och mår dåligt över skolan, och som kanske, där har det varit många samtal som har varit väldigt lika, har jag upplevt. Där man har pratat med tonåringar som jag kan känna igen mig mycket i, hur det var när jag själv var i den åldern. Och då tar man ju det till sig på ett annat sätt. Så det, den typen av samtal berör mig på ett annat sätt. Och också att jag vill så himla gärna förmedla att men det kan bli bättre till just dem, för att jag kan känna igen mig så mycket. Sen tror jag att det samtal som har berört mig mest, det var en 10-årig kille som hörde av sig hit. Och det blev svårt för mig, tror jag, för att han var så ung att hantera. Och att han också hade ganska svårt att uttrycka sig. Att det blev liksom tydligt för mig att man kan vara så liten och fundera på att ta sitt eget liv. Så den har jag liksom med mig i bakhuvudet. När det var terrordåden i Paris så skulle jag in och jobba dagen efter. Och jag har liksom en anknytning dit. Och då upptäckte jag att det var ganska jobbigt för mig att sitta här den dagen. Eftersom att jag själv var ganska skakad av den händelsen. Så det gör ju också att man måste vara medveten som volontär lite vart man själv är och varför saker blir jobbiga. Och just den dagen så blev det extra jobbigt, för att de händelserna hade kommit så nära på något sätt. Jag har nog lärt mig en del om mig själv av att vara här, tycker jag. Och det har nog framförallt varit att våga prata med människor som mår så dåligt. Och att upptäcka att de är inte alls så annorlunda eller konstiga eller... Man kan ju tänka sig att människor som mår så dåligt ska vara svårare att kommunicera med eller vara på ett visst sätt. Så att jag har nog fått liksom omvärdera mina fördomar genom att vara här. Och att hur mycket ett medmänskligt samtal faktiskt kan göra i en sån situation. Det tycker jag har varit häftigt och liksom. Och det är väl också det som gör att jag kommer hit igen varannan vecka. Att det ger så mycket. Att se att det hjälper. Även fast man inte har en terapi med dem man pratar med. Utan att det är personer som inte vet vem du är och du vet inte vem de är. Men ändå så kan man nå varandra. Så det tycker jag har varit häftigt. Det bästa med att vara volontär på Mind tycker jag är berättelserna som man får från människor. Och att människor vågar öppna sig så himla mycket och dela med sig av sina djupaste, innersta
mörkaste delar. Och att man får ta del av det och försöka hjälpa. Kom och jobba med mig på Självmordslinjen. Du behövs.